Plot. Kör. Ett stad Muffin och två Chims lägger sig där framme, följda av tre deckade ett K. Här kommer nummer 10 Eagle Shot. Ett stad Muffin, 10 Eagle Shot. Sedan nummer 6 Lil Hugo. Nummer 2 Chims lägger sig och nummer 7 Speedy Sus. 10 Eagle Shot på väg till ledningen då före nummer 1 stad Muffin. Stad Muffin ute och på väg att ta tillbaka ledningen. Första 500 meter efter en 20,6. Här kommer också nummer 9 Conny Sisu. Ett Stad Muffin 9 Conny Sisu för 10 Eagle Shot. Sedan är det nummer 6 Lil Hugo 7 Speedy Sus. 9 Conny Sisu tagit över ledningen. Har öppnat upp några längder ner till nummer 1 Stad Muffin och 10 Eagle Shot. Först efter andra spår nu nummer 7 Speedy Sus. Har invändigt nummer 6 Lil Hugo. 9 Conny Sisu i ledningen. 1000 meter öppnades efter en 15,5. Två varv från mål så har 9 Conny Sisu några längder på 1 Stad Muffin och 10 Eagle Shot. Dess till andas på 7 Speedy Sus invändigt där 6 Lil Hugo. Sedan har vi 2 Chims Legacy och nummer 5 Elliot Cooper. Invändigt 3 Deckade K i andas på 4 Gambino Degato. Avslutar jag sedan nummer 11 Mr. Arkansas Rose. Det är nummer 9 Conny Sisu som drar undan där framme. Har några längder till 1 Stad Muffin, 3 häst 10 Eagle Shot. Sedan i andra spår 7 Speedy Sus invändigt är 6 Lil Hugo. Sedan är det 2 Chims Legacy och 5 Elliot Cooper. 3 Deckade K och 4 Gambino Regato och så 11 Mr. Arkansas Rose. Det kommer Sisu. Alltjämt några längre före övriga där 1 Stad Muffin och 10 Eagle Shot följer närmast. Strax framme då vid 2000 meter som har öppnats efter en 15 lite drygt. Nummer 9 Conny Sisu springer in på slutvarvet då i några längders ledning före 1 Stad Muffin och 10 Eagle Shot. Med andras på 7 Speedy Sus. Sedan 6 Lil Hugo, 5 Elliot Cooper, 2 Chims Legacy, 4 Gambino Degato. Så har vi 3 Deckard LK och Mr. Arkansas Rose nummer 11 avslutar. Jämt 9 Conny Sisu, några längder före 1 Stad Muffin. Så är det 10 Eagle Shot, 7 Speedy Sus. Utvändigt där avancerar nu nummer 5 Elliot Cooper. 600 meter återstår, nummer 9 Conny Sisu, några längder före nummer 1 Stad Muffin. I tredje spår kommer nummer 5 Elliot Cooper. In i slutsvängen då, nummer 9 Conny Sisu, några längder före 1 Stad Muffin och 5 Elliot Cooper, fjärde häst 10 Eagle Shot. Nummer 9, Conny Sisu. 300 meter kvar. I allt jämt en klar ledning före 1 Stad Muffin och 5 Elliot Cooper som nu jobbas upp som andra häst. Men det är långt till nummer 9, Conny Sisu som kommer in på upploppet i en klar ledning före nummer 5 Elliot Cooper. Nummer 9, Conny Sisu har 100 meter kvar och en överlägsen ledning. Nummer 9, Conny Sisu. Junistejen vinner en synnerligen imponerande Conny Sisu, tränad av Veijo Heiskanen. Segerkusken ikväll, han heter Peter Ingves. Conny Sisu som verkligen imponerar när han plockar hem i Junistejen. Höra vad Peter har att säga efter det här. Grattis! Tackar! Det är inte ofta de håller hela vägen när de är så pigga i ett stejlopp. Nej, precis. Han var lugn när jag började avancera. Men sen så när Flemming svarade en bit och jag var tvungen att köra på en lite grann, då bar det iväg. Och
Men det var väl renast, det måste man säga. Ja, det var ju, det blev liksom aldrig någon ja, det blev ingen mindre lucka någon gång. Nej, och jag kände sista svängen var ju lite rädd att när de ligger på så där mycket att det inte kanske orkar ända hem på tre varv, men nej, det, han ökar. Ja, det kan man säga. Känslan var så där då efter ett varv. Jag var lite orolig, det är klart, när de ligger på så pass mycket och men 14 och 4, det vet. Han gick rätt så bra sista tusen. Riktigt plus plus det här. Ja, men vi hade stora lovord om hästen och han har ju hoppat nu och han visste inte riktigt egentligen varför. Men idag gick han felfritt och nu är han nog säkert nöjd där hemma. Säkert. Full pott. Grattis Peter. Tusen tack. Conny Sisu imponerar verkligen i junistejen. Det är Veijo Heiskanen som tränar. Peter Ingves i sulken.